Tävlingen om kungens kanna, den populära handikappturneringen i tennis, har slutspelats med utländskt inslag, bland annat från Tjeckoslovakien. Här kommer kungen, årlig kandonator, för att se vem som ska ta hem hans ståtliga pris av 1946. Som vanligt tas han emot av Pettersson Sverige, tävlingsledare och kungliga tennisklubbens Alf Jallo. Publiken övar huvudvridningar under den inledande bollningen och majestätet sätter sig till rätta i sin loge. Drobny servar. Han har slagit sig fram till finalen med förödande kraft och finurlig skicklighet och får finna sig i att vara storfavorit idag. Drobny servar igen, men hur det nu är så går det inte lika smort för honom nu som tidigare. Vad kan det bero på? Ja, kanske det rent av är motståndet som är ett annat än de förra matchernas. Tjecken röskar på huvudet. Publiken applåderar förhoppningsfullt och Pettersson Sverige myser och sätter näsan i vädret som den Norrköpingsbo han är. Han är mäkta belåten med Drobnys motståndare, Lennart Bergelin, som till denna match lyft sig själv i håret, trots att det är betydligt nedklippt sen sist. Förra bollen slog Bergelin ut, men det är inte många han hanterar på det viset. Titt och tätt är han framme vid nät och sätter Drobny ur spel. I avgörande sätt spelar Bergelin med iskall koncentration och släpper inte ifrån sig ledningen. Virkningen på läktaren måste gång på gång avbrytas av applåder för Bergelin som bokstavligt talat bringar motståndaren på fall. Bergelin serve, matchboll och Drobny returnerar i nät. Svensk triumf med 6-2, 3-6, 6-4. Majestätet var ingalunda den minst förlåtna i hallen när det hela var över och Bergelin fick en varm, kunglig gratulation. Bara ett par dagar före den här matchen fick han fruktansvärt med stryk av Drobny i en klubbmatch, men idag tog han grundlig revansch med kungakannan som bestående belöning. Det är inom parentes sagt den tredje kannan han spelat till sig under årens lopp. Men vi får inte glömma Drobny som satte sådan färg på årets turnering. Och utan att på något sätt förringa Bergelins fina seger bör man föra till minnesprotokollet att den hårde tjecken för dagen drogs med så kallad tennisarm. Ett lika välbekant som obehagligt begrepp för varje tennisspelare.